Hej och välkomna till LO Multisport. Idag kommer vi åka upp på fjället här och filma David lite när han är ute och springer en maraton. Han fyller år idag, så att han gav sig själv en liten present genom att ta lite ledigt och springa en mara på Norra fjället här i Ljungskile. Så tänkte jag att vi skulle se hur det går för han och se om någon har joinat och dela glädjen i spåret. Så häng på! Då var vi framme! Ja, men du ser ju det här. Mitt maratonkalas. Ja, den är underbar. Det är sjukt ändå liksom man ser det så här. Normalbyggt till. Alltså jämfört med de här gubbarna så ser det ut så. Du inte ligga tanig. Nej, de är mycket snabbare. Det är bara så här, Bäckele. Det här med typ. Det är så här kända namn bara så då. Kolla dina lår jämfört med Han behöver inte det. Vi ses på Ellos arbete. Ja. Ni har säljt cyklar. Ja, det.